Ska vi kasta ut den nu då? Ska vi kasta ut den? Tycker du vi ska kasta ut den? Om du kastar vi ut den. När har du den? Ska vi kasta ut den igen då? Gör vi det? Ska vi kasta ut den? Så ja. Ska kasta ut den mer, Max? Fryser du inte? Du kasta ut den? Kan man inte kasta ut den? Kan man inte kasta ut den? Ja. Ska du kasta ut den igen? Oj! Oj, oj! Ja, det är duktig, Max. Det är duktig. Ja. Leksaken då? Leksaken! Leksaken. Jag väntar på honom. Nej, vi kan inte kasta det här. Titta på mig hela tiden. Du ska kasta. Och det är varmt i vattnet. Till och med Minus, han är ju vandrar. Kan man se? Inte Minus. Minus med.